en grön hal. Har ni någonsin hört talas om en grön hal? En grön normal hal. Det låter verkligen som du vet att den är så här ekologisk eller vegansk. Alltså alla de här sakerna. Men när jag menar en grön hal, menar jag verkligen så här. Alltså, en grön hal. I alla fall, hej på er. Idag tänkte jag att jag gör en grön hal. Och det menas inte att det är liksom... Alltså det är... Allt jag visar i den här videon är helt enkelt kommer vara grönt. Jag har nämligen varit inne på normal och hoppat loss i färgen grönt. Jag har nämligen gjort en video just i senaste videon när jag shoppade endast gröna saker inne på normal. Och här har vi min kasse. Alltså den är liksom riktigt full och den är tung också på den delen. Och jag tänker helt enkelt att vi ska ta och gå igenom vad jag köpt under min gröna shopping. No budget, bara grön shopping challenge inne på normal. Men i alla fall, jag vet att den skyss om shopping-vloggen blev ändå rätt så kort video. Så därför tänker jag att det är liksom perfekt att göra en haul på detta. För att liksom ni verkligen ska se alla gröna saker som jag köpt inne på normal. Innan vi sätter igång, glöm också inte att kommentera vilken färg du tycker jag ska shoppa för i nästa shopping challenge. Eller vilka färger till och med. Eller då liksom vilket ställe. Alltså typ, jag har ju tidigare shoppat på Dollar Store. Nu shoppar jag inne på, jag inte finnet också. Nu shoppar jag inne på normal. Och det finns ju typ Rusta, AOB, det finns TGR, det finns typ Ullared. Det finns ju så mycket olika ställen. Vilket ställe vill du att jag ska shoppa på nästa gång? Eller kanske, alltså såklart, du får ju vilja liksom typ, om man kanske är röd inne på normal, eller röd inne på typ Dollar Store kanske, eller alltså vilken färg som helst, vilken färg och vilket ställe du vill att jag ska shoppa på nästa gång. Glöm inte att kommentera det. Okej, vart ska vi börja någonstans? Vi börjar med det här. Jag är så taggad. By the way så kommer att min nästa video kommer nämligen bli en grön giveaway. Så det kommer liksom bli shopping, haul, giveaway. Som en rosa shopping challenge. Och by the way kommer jag också ta och länka shoppingvloggen i beskrivningen. För att ni upp igen. Så. Detta är nämligen en Jade Roller och Gua Sha. Alltså, ni hör liksom att jag verkligen har fint uttal här. Detta är nämligen en, alltså den här, jag är speciellt taggad på den här Jade Rollen. Detta är Boost Your Skin. Och sen också en sten. Och det här är grönt. Och för er som inte vet då vad liksom den här shopping challengen är. Det var liksom då att jag bara handla grönsaker inne på normal. Och jag tyckte liksom att det var perfekt att ha grönt inne på normal. Med tanke på att normal, grönt, ni fattar. Men det var en, alltså en väldigt svår challenge. Och speciellt när liksom man var där typ 20 minuter innan butiken stängde. Så att man har inte filmat mycket och det inte fanns så mycket grönsaker. Jag faktiskt trodde det skulle finnas. Förutom typ såhär tandborst och tandkräm. Alltså det är såhär tråkiga grejer. Så att jag fick bara de roliga gröna sakerna inne på normal tycker jag. Men det första var i alla fall det här. Och det här är jag väldigt, väldigt taggad på. Jag är riktigt nöjd med det faktiskt. Och by the way, detta var ju även en nobody challenge. Men trots det kommer jag även ta skriva in priserna på skärmen. Vilket ni kanske redan har märkt. Så att ändå liksom ni ska få veta vad allting, vad allting kostar helt enkelt. Sen så köpte jag faktiskt ett set. Jag köpte både själva dry shampoo. Nej, vet du det? Hårinpackningen. Men jag köpte även, ska vi säga. Jag köpte inte bara hårinpackningen utan jag köpte ju såklart även shampoo och balsam. Och det här är faktiskt en av mina favoritserier någonsin. Och liksom favorit shampoo, balsam och hårinpackning någonsin. Och det doftar så gott också. Alltså jag älskar det. Och den är grön. Hur perfekt. Detta är nämligen då för en Garnier och detta är så då Fruities. Hydrating Aloe Vera Hair Food Shampoo. Shampoo. Och detta är så då Hydrating Conditioner. Och sen är jag också då Hydrating Hair Treatment. Så det är liksom perfekta sättet och jag behöver faktiskt nya hårprodukter. Så det här var ju perfekt. Och grönt. Alltså jag är så nöjd. Så de köpte jag allihopa. När vi ändå tar gröna saker tänkte jag säga. Nej, oh my god, det här måste vi ta. Jag gick in på normal då. Och liksom kollade liksom bland annat alla ansmasker, alla så här hudvårdsgrejer och sånt. Och så hittade jag liksom sån här. Det är ögonmasker. Som man liksom lägger i kylskåpet sån här. Men jag hittade det bara i blått först och sen i rosa. Kollade lite till och hittade grönt. Och jag blev så glad. För det var liksom perfekt för den här challengen. Och det är så då liksom snäckor. Som jag lägger in här i kylskåpet. Och sen ska det här bli helt kallt. Och så lägger man det på ögonen. Och så tror jag att det bara både ska vara nice. Och sen också liksom typ ta bort mörka ringar. Tror jag. Ska jag se på. I alla fall en gel eye mask. Alltså jag är obsessed på riktigt. Jag är obsessed. Jag är så taggad på den. Så den köpte jag. Köpte även en ansiktsmask. Perfekt. Och man kan ju även ta liksom, använda ansiktsmasken. Och sen tar man liksom
jade-rollen också när det rullar över. Alltså, wow. How nice isn't that? Så jag köpte helt enkelt den som är i Monkey Facial Sheet Mask. Cleanses your pores and removes dirt and oil for all skin types. Ni vet, gammal favorit. Behöver inte tjata om den för mycket liksom, herregud. Den vet ni att jag älskar. Sen så köpte jag också Soothing Lip Balm med aloe vera från Sense Beauty. Och det är faktiskt ett tvåpack. Litet pris här i handen liksom. Och jag tänkte det här kan vara perfekt för den gröna källan, för att mer grönt kan det inte bli. Wow, undrar hur många gånger kommer jag säga grönt i den här videon. Wow, lycka till att räkna hur många gånger kommer jag säga grönt i den här videon. Sen köpte jag också en ansiktsmask. Och det är liksom en Refreshing Cucumber Face Mask Peel Off. Distressing and refreshing. Oj, du behöver rimma det typ. Vet du, alltså då, vegan formula. Alltså typ, jag tänker liksom, man tänker ansiktsmasker, så tänker man typ det med såhär gurkor på ögonen, typ grön ansiktsmask och gurka på ögonen. Så att det, den kan man absolut använda för att göra så. Vi har lite mer här från Sense Beauty. Och det är alltså då nagellacksborttagning. Jag har faktiskt inte testat just dessa, jag har testat ifrån Depend, sådana liksom färdiga nagellacksborttagning. Och just de från Depend tycker jag faktiskt inte funkade. De som jag har testat i alla fall. Men jag har ändå hopp på de här. Jag hoppas att de funkar. Det är 30 stycken Nail Polish Remover Pads. Acetone Free. Så det. Och ett tvåpack också. Så den köpte jag. Det här var nog det konstigaste jag någonsin köpt alltså. Det var så random att det var helt sjukt. Jag ska ta det så här. Jag har nämligen två stycken saker som var bästa köpet. Detta är nämligen en fot. Ja, två stycken fötter i alla fall. Det är helt så kul. Så den ena som är lite mer liksom genomskinlig grön är så en foot soak. Och den andra är en foot lotion. Och jag kände så här att vi kan ju inte köpa den ena om vi inte ska köpa den andra. Det är som att köpa typ vantar nu. Man måste ju köpa båda vantarna. Även som alltid kommer i par, men ändå, ni förstår vad jag menar. Så jag tänkte så här, varför inte köpa båda två? Och de är ju så gröna det kan bli. Det är också mint. Softening, soothing and relaxing. Oj, vegan. Jag har faktiskt aldrig använt en fotrengöring och en fotkräm, så att det här blir väldigt spännande. Men de var gröna, så why not? Och by the way, jag måste också bara ta se att jag tror att många kanske tänker såhär, när jag säger såhär, alltså man köper allt himla random saker, det är roliga saker just i de här kärnorna. Jag behöver ju inte köpa det om jag inte vill ha, absolut inte vill ha det. Men jag tycker det var lite rolig grej att köpa just när det ändå är en grön challenge. Det hade inte varit något som jag köpte liksom i vanliga fall, men jag tyckte det var en rolig grej. Så att jag väljer ju såklart själv vad jag vill köpa i just den färgen, men jag kände så att det var en rolig grej. Så jag köpte den. Det här dock, det här är på riktigt det bästa. Detta är nämligen från Gunway, utan en hand soap cocktail edition. Det är limited mojito. Och alltså den luktar riktigt gott. Den luktar verkligen såhär lime och gott och fräscht. Så jag kunde inte motstå. De har ju liksom massa Gunry grejer inne på normal. Så att vill du checka in Gunry saker då ska du definitivt dra dit. De hade också, de har ju tre stycken just med limited edition cocktail edition ifrån Gunry inne på, i vanliga fall. Men de hade två stycken inne på normal just när jag var inne där. Men alltså de är de bästa som finns. Jag har faktiskt använt upp en sån här. Och jag älskar. Jag har faktiskt de andra två också. Så att jag har liksom hela lagret redan hemma. Förutom att jag faktiskt såg slut på just den här. Så det var ju perfekt att liksom refresh där upp. Sen så köpte jag ju såklart också Sour Patch. De här Sour Patch Kits. Och vi ska gå. Grejen är att vissa sakerna är ju som typ så här. Förpackningen är grön så du köper det. Och vissa är så här. Så saken liksom är grön. Och det här är liksom fackningen, så då köper jag den. Och bara mer än 50% utav liksom själva saken eller förpackningen är grön, så köper jag den. Så att det är liksom själva, så här, det måste vara mer än 50% grön. Och det var den här, så då köpte jag den. Och det är min favoritgodis här. Dock var jag lite besviken när jag gick in på normal, för att jag tänkte så här, perfekt, då kan jag köpa sen när jag ändå har köper i grönt. Då kan jag köpa de här stora så här mystery boxarna ifrån normal. Så vet man hur de har svarer, de har hårsvarer, både smycken och sen har de liksom smink, de har skönhet, de har så här, typ damgrejer, herrgrejer, de har barngrejer, de har husdjur, alltså de har så mycket olika grejer i de här olika mystery boxarna då.
som är liksom alla olika kategoriserade. Men de fanns inte där. Och jag blev så sad att de inte fanns när jag var inne på normal. Men jag får köpa dem en annan gång. För jag vill gärna unboxa dem i en video. Eller jag har ju öppnat dem tidigare. Men jag vill gärna öppna fler. Sen så köpte jag även några av mina favorit cotton pads. Och det är såna här stora. Typ ovala cotton pads. Det är perfekt. Det känns mycket bättre att använda en sån stor pad. Istället för att använda två stycken mindre. Tycker jag. Men fast typ är lika mycket liksom bomull, men det känns bara mycket, mycket bättre. Detta är nämligen från Schwarzkopf och det är så då ett conditioner spray. Och det är liksom i plast, man behöver inte vara rädd för att tappa den, eller lite rädd kanske. Man ska alltid vara lite rädd, ja i alla fall. Det här är alltså då, jag är faktiskt väldigt taggad på det här, även fast det är liksom en conditioner spray. Och det kanske inte låter sådär jätteroligt eller något, någonting för världen så, men... Det är perfekt, speciellt när man har varit sjuk, för när jag är sjuk i alla fall, så satt jag liksom upp mitt hår i en stor liksom, eller hög tofs så här, och sen liksom en bulle. Och sen så sov jag i den liksom i flera nätter, liksom tar inte bort den utan bara liksom, alltså ju mer liksom lös själva bullen blir, ju fler hårband liksom lägger jag bara till det. Så det blir ju mer och mer kaosigt och svårare att liksom borsta ur. Och då bara önskar jag varenda gång, jag bara, alltså jag kan ju inte sätta håret när jag har kastat. Och jag känner såhär, jag behöver sån här spray. Och nu har jag det. Alltså, jag har fixat. Tjejerna har fixat det. Jag tänkte att det var perfekt. Jag har liksom räddat mig själv lite i förväg här. För nästa gång när jag blir sjuk. Och i samma serie, by the way, så köpte jag också då ännu ett shampoo och balsam ifrån Schwarzkopf. Kanske inte roligare med ännu mer shampoo och balsam. Men man behöver alltid det. Och jag tänkte att det är perfekt att köpa. Men tänkte att jag verkligen vill ha den. Så tänkte jag, då kan jag väl lika väl köpa shampoo och balsamet också då. Och det, alltså det är så roligt för att kan ju säga att förlåt jag typ norskt. Det är så himla roligt för att normalt skriver nämligen så här, det gör jag faktiskt dollars också ibland på vissa produkter. På alltså hur man använder produkten, liksom vad det är för produkt på såna här liksom små lappar som de klistrar på. Och till exempel då på det här schampot så är det alltså då så här: användning, massera in i fuktigt hår, skölj noggrant, använd regelbundet. Alltså de kommer att rädda den. Och sen här på den här conditioner då. Så det är alltså användning. Massera in i fuktigt hår efter schamponering. Skölj noggrant. Alltså de gör mitt liv så enkelt. Oh my god. Så det är liksom. Vem kan inte använda schampo? Men det är ändå gulligt att de skriver så här. Så här gör du. Det är faktiskt gulligt. Just det, jag köpte ett nagellack. What? Det här var jättegulligt. En liksom grön glitter. Glittar lite blått dock. Men det är definitivt majoriteten i, får skaka den lite mer, i en grön färg. Och den var jättesöt ifrån W7. Dock måste jag säga så här att absolut att det var en no budget challenge. Om jag inte missminner mig kostade nagellacket 27 kronor ifrån W7. Är inte det lite pricey för att W7 nagellack inne på normal? Jag tror att de hade ändå rätt så här bra priser just på nagellack sånt, men... Jag tyckte det var lite price faktiskt ändå. Men det var nog budget så jag bara, okej, nej, jag tar det. Men det var väldigt fint också. Jag fick ju offra mig lite där. Sen så köpte jag det här. Så jag kan, när jag väl har min sådär... När jag väl är sjuk så måste jag sitta här med min balsamspray och mina... mina nattdukar. Oh my god. Och mina fotgrejer såklart. Där. Perfekt. Så att jag har hela setet när man är sjuk. Nej, men... Den ser så sad ut. Jag är, alltså, man blir lite nästan ledsen bara titta på den här fackningen. Men nästa vecka. Det är bra att ha. Så att säga. Det är så sjukt. För att när jag är in på normal. Då insåg jag så att. Men gud. Alla grejer som jag liksom verkligen säger. Det är mina verkligen. Men gud vad säger man. Som jag verkligen använder ofta. Alltså jag vet typ mina schampo balsam. Typ min ansiktsmask. Sour patch. De här bomullspadsen. Typ det här, den här, alltså det är liksom grejer som jag alltid i princip köper när jag går på normal. Så det var så skit att faktiskt kunna köpa det nu under den här challengen. Vilket är riktigt bra, för jag behövde faktiskt de här sakerna också. Så att jag är riktigt stolt över mig själv att jag valde faktiskt grönt perfekt i timing när jag faktiskt behöver nya saker. Just i dessa grejer då. Så jag köpte i alla fall det här, det är alltså då från Sense Beauty. Aloe Vera Body Scrub Exfoliates and Softens Your Skin. Perfekt. Och som jag sa i vloggen också, så är liksom, den är inte för liksom, den är inte för grov skrubb, den är inte för mild skrubb heller, utan den är verkligen så här, den perfekta skrubben helt enkelt. Och sen den sista grejen är så då från Gunnery, och detta är så då en facial cleansing wipes, och den är också vegansk.
Jag har glömt bort att Garnier faktiskt har ändrat förpackning på deras produkter. Just på det sån här våtservetter. Tidigare har jag haft, du vet, den vanliga... Det, när man tänker Garnier tänker man ju typ ofta på våtservetterna kanske. Men den vanliga standard... Jag klipper in någon bild, okej? Okay? Den förpackningen. Och de har helt enkelt bytt både den blåa, liksom den... Inte vanliga, men vet, den andra som inte är aloe vera. Och även aloe veran. Vilket jag liksom blev såhär, först när jag såg den så trodde jag att det var Sense Beauty. Och sen bara, ah, det är Garnier, oh my god. Ni bara, wow, literally no one cares. Men jag gör det, de har faktiskt gjort väldigt fin packning. Så den köpte jag i alla fall, så ut med blommorna här. Aloe vera, effective cleansing wipes for all skin types, oh my god. Ultra removes waterproof makeup, hade de det tidigare? Jag kommer inte ihåg. Dock tycker jag inte så mycket om att använda sådana våtservetter just för att liksom ta bort smink i ansiktet. Förutom typ läppstift och sådana saker. Men annars liksom, mycket swatches, typ, det är mest det jag tycker om att ta bort. Typ mascara och sånt, det brukar oftast inte gå bort just för mig i alla fall med cleansing wipes. Och det spelar ingen roll vilka jag använder för att ingen funkar för mig riktigt. Men i alla fall, nu när jag kollar på det här. Jag gjorde, alltså I did pretty good, alltså på riktigt. Alltså jag ska visa er, alltså... Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och vilken produkt. Och du ska bara välja en sak, jag vet, it's tough, I know, I'm making your life very hard right now. Om du ska välja en sak som du skulle kunna få utav alla dessa grejer, vilken utav de här sakerna hade du själv velat ha? Om du bara fick välja en. Hade du liksom valt typ den dyraste saken? Hade du valt den, vilken är den billigaste? Är det kanske den här? Jag vet inte. Vilken sak hade du valt utav alla dessa grejer som verkligen såhär, den där hade jag velat ha? Kommentera det gärna i så fall. Vilken grej du verkligen hade velat ha. Men i alla fall, jag hoppas att du gillade den här videon. Så om du gillade videon, tumma upp, skriv kommentarerna och glöm inte att prenumerera, svettla. Sista video. Hejdå!